Jag kan inte bara ta fram det direkt. Varför inte? För samlar du ställningen. Ska du bara ta fram det och vänta så ta fram det plånboken. Samlar du allt. Hur gör man då? Bara kör på. Men om hon frågar, ja, då får du ta fram det. Men annars, nej, bara ta inte fram det själv. Det sabbar allt. Man kan ju få klamid. Så lite chanser. Kör på. Jag vänder. Så där då, Johan. Då ska vi ta det här testet. Så får du svar inom en vecka eller så. Okej, det låter bra. Bra. Då tar du den här muggen och så går du in på toaletten. När du har fyllt den så stoppar du ner den här. Och trycker på den så att vätskan åker upp. Så. Och sen finns det även en lucka på väggen. Som du öppnar och ställer in provet i. Sen är det klart. Så varsågod. Tack. Börja inte nu, Johan. Det är klart att du inte har fått klamydia eller något. Du har haft sex en gång. Sluta oroa dig. Liksom, hur många har ens klamydia? Det måste ju vara typ 0,001%. Inte en chans att jag skulle vara en av dem. Om vi tar alla personer som står här vid busshållplatsen. Och så säger vi att en har... eller har haft klamydia. Inte chans att jag är den personen. Jag kan inte tänka mig att Cornelia skulle ha det. Och även om hon skulle ha det, vad är oddsen för att man får av ett enda ligg? Johan, hur har din dag varit? Va? Jo, den har väl varit bra. Tycker du inte om maten? Jo, ja. Men jag åt med några kompisar på stan förut så jag är inte hungrig. Hur kan jag vara så jävla dum att jag inte sett på en jävla kondom? Är det så jävla svårt, eller? Första gången jag har sex och jag struntar i det enda jag lärt mig på sexualkunskapen. Så orättvist också. Alla andra killar ligger med 50 pers utan att ens oroa sig över att få en könssjukdom. Han är Spiderman. Det var ju första jag kollade.
Magnus är ju bra. Magnus är ju trevlig. Grisbärs. Jag förstår ungdomarna. Var du inte? Förlåt. Vad jag pratar med er. Vad får du ihåg? Musik. Musik. Vad är det jag oroar mig för egentligen? Om jag har någonting, ja, då har jag det. Livet har inte slut för det. Ungdomsmottagningen Knuffen, det är Erik. Hej, det här är Johan Nilsson. Det här numret ringde mig nyss. Ja, hej Johan. Ja, det var Anna som ville få tag på dig. Om du väntar lite bara ska jag ge henne telefonen. Jag försökte ringa dig nyss för att berätta att dina testsvar har kommit. Okej. Okay. Ja, och du är då helt frisk från alla typer av sjukdomar. Hallå? Johan? Är du kvar? Ja, jaha, okej. Okay. Vad bra. Ja, det var skönt att höra. Och så är du välkommen tillbaka om det skulle vara något mer eller om du bara vill prata. Prata om det nu. Ja, det är samma. Tack. Hejdå. So clear.
Hej, det är Johan. Hej, det är Cornelia. Hej. Hur är läget? Det är bra. Vad gör du? Inget. Jag är hemma. Okej. Jag undrar om du har lust att ses nu ikväll och prata och så? Ja, visst. Okej, på stan eller hemma hos någon av oss? Du kan komma till mig. Ja, visst. Ska jag komma direkt? Ja, gör det om du kan. Jag kommer direkt. Bra. Hej då. Hej då.